Pierre! Hur är det? Jo, det är jättetrevligt att de har kommit hit äntligen. Jag har ju väntat hela dagen. Under tiden Pierre har väntat har han förstekt brödet och nu lägger han på chèvren. Det ska stå i ugnen tills osten har blivit så där härligt krämig och smetig. Så där, klart. Men oj, brödet är ju bränt. Vad gör vi nu? Ja, jag tänker det att jag... Den får vara färdig. Jag skär bort det där lite grann. Ah, funkar det? För under det så är den ju faktiskt inte bränd. Nej. Pierre fuskar bort det brända och lägger sedan chèvretoasten på en bädd av rucola. Han ringlar över timjan, honung och strör över granatäppelkärnor. Sådär. Förrätten är färdig. Ja, inte vilken förrätt som helst, utan gratinerad chèvre med honung och granatäppelkärnor.